Så den här dieten som jag är på nu har varit väldigt annorlunda från mina tidigare dieter. På flera sätt, självklart så vet jag ju bättre vad jag håller på med nu än vad jag visste förut. Man läser saker, eller hur? Min första diet byggde bara på kalorier in, kalorier ut. Jag räknade mina kalorier, jag tappade vikt, eller hur? Och det funkar ju, det är liksom inte svårare än så. Men självklart så finns det ju mer saker som går in i en diet. Alltså, när det inte bara handlar om att tappa vikt, då spelar fler saker roll än kalorier in och kalorier ut. När det handlar om att man vill ha så mycket gains som möjligt samtidigt, man vill behålla så mycket fyllighet som möjligt, man vill behålla prestationen, då blir det mer komplicerat. Men i alla fall, det jag skulle komma fram till var att min första diet, eller mina första dieter, var jag så jävla hungrig. Alltså jag var så jävla hungrig och jag hade så sjukt mycket cravings. Den här dieten, jag är knappt hungrig alls. Jag har inga cravings. Det är inte så att du vet, jag hade en hel jävla lista liksom, på saker som jag skulle äta. Min första diet som jag hade skrivit. Liksom, det, och jag minns den här daimtårtan. Den cravade jag. Något fruktansvärt. Nu craver jag ingenting. Alltså jag har inga cravings. Jag är inte hungrig. Jag är hungrig. Kanske en halvtimme om dagen. Inte mer än så. Fan vad ni gungar. Undrar om det hjälper. Vi märker. I alla fall. Skillnaden däremot. Så självklart är det mycket lättare för mig att dieta nu. Alltså det är ju lättare om man inte är hungrig. Det är lättare om man inte har cravings. Sen så är det ju, ska man säga, man är weak-minded ifall man låter sin hunger och sina cravings styra på diet. Och jag säger inte det för att liksom hacka på någon så, för jag känner många människor som jag tycker om väldigt mycket, men som jag vet om kanske inte har det starkaste psyket, som därför inte klarar av den diet. Liksom. Och som sagt, inget fel. Jag menar, statistiken talar för sig själv. De flesta pallar inte en diet, de flesta klarar inte av att tappa vikt. Vilket är väldigt synd, men det ligger ju liksom psyket och så vidare. I alla fall, det är inte så att jag dietar nu utan några symptom på att jag dietar. Alltså det är inte så som att, för att hungern är det första som borde vara uppenbart och cravings, eller hur? Men de har jag inte nu. Däremot så känner jag det i energin. Alltså att jag har bara inte samma energi. Att nu är det mycket, mycket lättare att bara chilla i soffan en kväll än vad det var när jag åt mer. Och nu, om jag ska säga att jag behöver handla eller någonting, så är det lite tyngre att ta mig upp ur den sittande positionen till stående för att ta mig till affären och handla. Så det är mer en energifråga. Det är mer det att jag har inte samma energi nu. Vilket är någonting som jag har fått lära mig hantera också. För att förut när jag hade låg energi, då blev jag negativ. Alltså jag blev typ sur när jag hade låg energi. Och jag kunde liksom få väldigt mycket negativa tankar. Och världen fick liksom en nyans av rött. Men jag får liksom lära mig det. Jag kan ha låg energi och vara trött, men jag behöver inte vara negativ för det. Jag kan bara vara låg energi. Jag behöver inte spruta energi överallt. Jag behöver inte vara den som drar en massa roliga skämt hela tiden och så vidare. Eller jag behöver liksom inte vara, jag behöver liksom inte carry a shipet liksom. Jag behöver inte bära allting ut. Jag kan liksom vara lite mer laid back, jag kan vara lite lugn. Och jag kan vara lite trött, gör ingenting, så länge jag inte är negativ. Och dieten just nu, min vikt står i princip still. Kring 79 kilon. Lite mindre vissa dagar. Lite mer, men det går där omkring. Och jag har en känsla av att det kommer ta ett par dagar och sen så kommer den droppa ner ett kilo. Det är min känsla, det går inte att veta. Oavsett så får jag väldigt tydliga resultat. Så att jag ser bättre och bättre ut. Och om jag ser bättre och bättre ut och det kommer fram nya striations och man kan se räfflorna på röven lite tydligare varje morgon, då behöver inte vikten gå ner. Vikten behöver inte gå ner bara för att jag deffar och jag ska bli mer rippad. För att det är en visuell grej. Alltså den bodybuilding är en visuell sport. Och då handlar det om hur det ser ut och inte om vad vågen säger. Och jag behöver inte vara orolig för att jag inte ska kunna klara min viktgräns. För att jag är redan under min viktgräns. Jag får väga 80 kilo. Jag kommer köra mellanviktsbodybuilding. Och då är det 80 kilo är viktgränsen. Och jag är redan på 79. Så att jag behöver liksom inte vara nojig över viktgränsen. Och då handlar det bara om hur det ser ut. Och då behöver jag inte tappa vikt. Bara för att tappa vikt. För jag kan liksom, jag tror inte att jag har mer än ett halvt kilo att tappa tills jag är rippad. Och kanske ett kilo till att vara snorhård
Men jag tror jag kommer behöva tappa lite mer vikt än det, för det är annat som ska bort. Det ska bort vatten och det ska bort lite bloat och du vet, magen ska bli tajtare. Det är annat som ska bort också. Jag tror jag kommer behöva tappa. Men i ren fettvikt så tror jag inte jag att jag behöver tappa mer än 1 kilo på 6 veckor fram till tävlingen. Och det är rätt skönt. Sen så har jag inte den där hinnan, den där gnarlig hinnan, liksom den här Dorian Yates-ytan, den här vit bodybuilder-ytan, du vet, när huden ser ut som sandpapper och är så jävla tunn. Det har jag inte. Men det handlar inte om att tappa en massa kilon för att få den hinnan. Det handlar bara om att det är väldigt lite fett som är skillnaden mellan det jag är nu och den hinnan. Så det handlar egentligen bara om att fortsätta bränna fett sakta men säkert tills den hinnan kommer till mig. Och sen tappa vatten och sen... Jag tror att det ligger någonting... Detta är min bro science, men jag ska ändå säga det. Jag tror att det ligger någonting i att vara lean lite längre tid. Alltså att om man är rippad, väldigt rippad, och man typ bara håller det i en månad, kanske 6 veckor. Så tror jag att man kanske håller samma vikt, man kanske inte ändrar någonting. Men bara att huden blir lite tunnare hela tiden. Och över tiden så tror jag att det är så man gör för att få den här tunna huden. Vi får se. Så som det ser ut nu så spelar det egentligen ingen roll. Alltså jag kommer inte sänka mina kalorier eller ändra någonting så länge jag gör så mycket framsteg jag gör just nu. Och jag måste veta säkert att jag inte utvecklas för att jag ska sänka mina kalorier. För att jag har sänkt kalorierna så många gånger förut på diet och det har aldrig blivit bättre för det. Och min ämnesomsättning är speciell, den är inte den normala. För att min ämnesomsättning är envis som fan. Vilket innebär att när jag dietar ner så min ämnesomsättning går liksom inte ner. Den håller sig uppe, den liksom anpassar sig inte snabbt. Så min ämnesomsättning är seg som fan. Det innebär att jag behöver inte sänka maten tidigt för att min ämnesomsättning håller sig hög. Och samma sak på andra hållet, att när jag ska bulka och jag ska liksom gå upp i vikt. Min ämnesomsättning klättrar inte uppåt så mycket, utan den håller sig rätt så jämn. Så att det är inte så att jag är den som behöver äta jättemycket mat i off-season. Och jag är inte den som behöver äta jättelite mat för att deffa. Utan min ämnesomsättning är stabil, om man kan säga så. Och det är bara min erfarenhet. Så att, och sånt kan ju ändras. Alltså det handlar alltid om att kunna adapta, alltså att kunna ändras. Att om man upptäcker att det är på ett visst sätt, då är det på ett visst sätt. Och det spelar ingen roll hur det har varit förut, utan då är det på detta sättet nu liksom. Så man måste kunna adapta. Men i alla fall, jag kommer fortsätta så som jag gör just nu, för jag får så bra resultat. Helt enkelt. Det är armar idag. Egentligen sanningen är att det är armar och ben. För att jag ska få lite arbete gjort på benen. Det är deload egentligen i grund och botten. Det känns som att det hade varit bra att stimulera mina hamstrings, mina quads och mina vader någon gång. Så jag ska göra jag tror jag ska köra ett set vader, ett set hamstrings och ett set bensparkar. Bara för att stimulera skiten lite snabbt. Och sen så är det arm day. Och armupplägget som jag kommer följa idag, det kommer vara väldigt låg volym. Eller väldigt låg volym ska jag inte säga, för det finns de som faktiskt kör väldigt låg volym. Men jag kommer följa PPS-upplägget, eller det är vad jag kallar det för. Pump, power, stretch. Och det är precis som det låter, det är pump. Så först så pumpar man upp muskeln. Sen så är det power, alltså en power movement, någon rörelse där man kan lyfta lite vikt. Man ska fortfarande lyfta vikten som en kroppsbyggare, så det är fortfarande isolering på muskeln. Men det kanske inte är den övningen när man tar en så här single hand cable curl bakom huvudet liksom. Och squeezer, utan det är mer typ en skivstångscurl typ. Om ni förstår vad jag menar. Och sen i slutet så är det en stretchövning. En övning där det är fokus på att sträcka ut muskeln. Och det kommer göra ont idag. Det känns faktiskt inte ett dugg kul, men det kommer göra ont idag att sträcka ut muskeln. Och jag menar, stretchen gör alltid ont, och det är en sån sak att ju mer muskler man har, ju mer ont gör stretchen. Och ju mer pump man har, ju mer ont gör stretchen. Och om man dessutom är som mig och kan ha lite tajta muskler, då gör stretchen ännu mer ont. Och dessutom om man har kollat på Sagan och ringen och man har fått en massa medkänsla för Pippins lidande, då kan det göra ännu mer ont. Bara en liten så här Sagan och ringen input liksom där. Those who know, they know. Och inför detta passet, jag tog upp det för jag tänkte kolla lite YouTube medan jag äter min frukost. Och jag tog upp Trent Twins. Och man har ju sett Trent Twins
i bakgrunden hela tiden. De kommer hela tiden upp som förslag, men jag har aldrig riktigt kollat på dem mycket. Jag kollade lite grann smått så här, men inte mycket alls. Tog upp det, och du vet, jag insåg det nu idag. De är ju skitfeta. De är så fucking roliga. De är jacked as fuck. Alltså de är stora. Jag lovar, folk vill liksom se förbi det eller discredita. För det ser ut som att de bara clownar sig och tramsar runt och ändå så är de stora. Och då vill man inte ge dem creds. De är fucking enorma. Alltså folk, jag tror inte folk fattar hur fucking stora de två grabbarna är. Och de är unga. De två tvillingarna är fucking jacked. De har stora biceps, sotta helvete. Alltså de skojar runt och de kan clowna sig och så vidare. Men mannen, deras fysiker är inte clowniga. Deras fysiker skojar inte runt alltså. Mad respect för det arbetet de har lagt in för de fysikerna. Även fast de kanske, jag menar, de tjänar ju inte på att gå runt och bara förklara för folk hur dedikerad man är om man måste lyfta hårt. De tjänar mer på att ha kul. De tjänar mer på det på sociala medier och så vidare. Så att, men någonstans respekt för de fysikerna som de har byggt, för att de skojar inte runt de där kropparna. Så jag blev fan hypad som fan också. Men de är kul också, för jag menar, fan, bara deras intro när de håller på och fucking slåss och de äter liksom donuts och de slåss mot varandra och de maxar. Alltså, det är fucking testosteron fast ännu fetare, för det är minus 19. Så det är trenbologna sandwich, mannen. Vilken fucking damp de har, och jag älskar det. Skitfett att kolla på. Credit where credit is due. Kommer jag kolla mycket på dem? Jag kommer kolla på dem ibland när jag tycker det är kul. Men generellt sett, jag är mer sån, jag tittar mer på innehåll för att lära mig. Alltså jag är mer intresserad av hur kan detta hjälpa mig. Och sen så finns det finns ju entertainment content, och så finns det education, och sen så finns det allting där i mitten. Jag skulle säga att jag är någonstans i mitten, för det är inte så att jag annonserar på den här videon hur du bygger köttiga armar, eller hur? Samtidigt som jag faktiskt går igenom ett smart upplägg, pump, power, stretch, och jag förklarar hur vi ska göra, jag kommer visa allting. Så jag är ju någonstans mitt emellan, skulle jag säga, mitt emellan underhållning och education. Någonstans mitt emellan skulle jag säga. Jag tror att det är så här, jag tror att om man kollar på mina videos så tror jag man snappar upp en hel del. Jag tror man kan snappa upp en hel del faktiskt. Jag hoppas det, jag hoppas att ni som tittar faktiskt kan få ut lite grann information och lite kunskap som ni inte visste tidigare. Eller bara alltså tankeställare. Alltså för att det kan hända att jag säger någonting som man inte håller med om. Men att det väcker en tankeprocess. Det väcker en tankeställare. Och sen så helt plötsligt börjar man liksom snöa in sig på ett spår som man inte ens visste fanns tidigare. Och så lär man sig av saker. Så jag hoppas i alla fall att jag på något sätt kan hjälpa till. Hjälpa er som tittar att nå en högre nivå av muskulär utveckling och shreddedness. Som jag sa tidigare, jag ska börja med ben. Jag är inte jättemotiverad, men skiten ska bli gjord. Så första övningen, jag tror jag börjar med vader helt enkelt. Och nu är vi framme vid gymhouse, så vi syns inne vid vadmaskinen. Okej, så låt oss få vader överstökat. Den här maskinen, ett ben åt gången. Varför? Jo, för att vikten inte är tillräckligt tung på denna för att köra båda benen samtidigt. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, en till. Nice, den kändes bra. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton. Högra hade tydligen lite mer i sig än vänstra. Ja, så kan det vara ibland. Kan hända att jag hade lite annorlunda teknik också, vem vet. Båda två till failure i alla fall. Vad det är gjort. Yeah. Okej. Okay. Så tung vikt nu.
Eller ja, tung är alltid relativt. För mig är det där tungvikt. Ett sätt. Men jag är också väldigt noggrann på det här med att om jag inte har samma mind-muscle connection som jag vill ha och fucking diethjärna. I alla fall, om jag inte har samma nivå av mind-muscle connection som jag vill ha så är vikten förmodligen för tung. Så att det är tung vikt för mig, men inte tung vikt jämfört med vad tung vikt hade inneburit för 5 år sedan när jag faktiskt tog i allt jag fucking kunde för att lyfta vikten. Men det är mer ett powerlifting-utförande. Jag tar i allt man kan med alla muskelfibrer i hela jävla kroppen ända ut i lilltån liksom. Det är mer powerlifting. Bodybuilding, har man inte kvar kontakten så gör man fel. Och då kan det ändå att det är för tung vikt. Okej, vi får se nu. Let's get the hard fucking work done. Okej, nu snackar vi en. En till. Ah, that's it. Yeah. Lite för tung vikt. Eller för tung vikt, jag hade kontakten. Jag hade full mind-muscle connection. Jag bara tror att jag hade fått mer utav setet ifall jag hade ett steg lägre. Eller kanske 2. Och jag hade landat på 10-12 reps istället för vad detta nu var, typ 8 kanske. Ja, men det var fan bra i alla fall. Good shit. Good shit. Quads. När det kommer till bensparkar så har jag alltid varit, eller inte alltid, jag ska inte säga alltid för att jag lärde mig på ett sätt, eller hur? Men väldigt länge så har jag varit försiktig med vilka vikter jag använder. För att det var en period när jag hade väldigt ont i knäna. Och det kom då från för tunga vikter. Och varje gång jag satte mig in i bensparken och jag skulle ta så tunga vikter det bara gick, så gjorde knät skitont efteråt. Och sen så testade jag med lägre vikter. Och insåg hur jävla mycket mer tryck jag kunde få i benen. Med lägre vikter. Och det gjorde inte ont i knäna. Så jag lärde mig helt enkelt. Försiktig med vikterna. Inte bebisvikt, inte jättelätta vikter, men inte tyngre än vad som behövs, om man säger så. Kör vi här. Ett sätt på den också. Se vart vad fan man ska hålla. Ja, vi ser. En. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Nice. Finally. Dags för armar. När du kommer till pump så finns det inte mycket som slår 20-reppare. Men generellt sett så är 20-reppare för kroppsbyggare på lite högre nivå. För att det är inte så många som klarar av att hålla samma nivå av mind-muscle connection och fokus genom hela setet med 20 reps. Utan många gånger så kopplar folk bort hjärnan och börjar svinga med vikten. De slutar leta efter mind-muscle connection och slutar leta efter smärtan. För att smärtan blir så stor så att det är för jobbigt att fortsätta. Så att de antingen bara avbryter setet eller börjar svinga en massa eller koppla in andra muskler som inte ska lyfta vikten. Så om man har förmågan att hålla samma reptempo genom alla 20 reps, leta efter mind-muscle connection, leta efter att det ska brinna i muskeln och få det att brinna ännu mer och att ta det sättet relativt nära failure,
Du är 20-repare väldigt, väldigt svårslaget när det kommer till pump. Vanlig kabel, rep, pushdown för triceps nu för att pumpa upp den. Oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Extra squeeze på sista. Nice. Checka. Ändå. Kanske inte bästa ljuset, men helt okej. Okay. Jag kör ett set till likadant, jag filmar inte det. Okej, så för att pumpa biceps kör vi kabel. Rakt handtag. Får mer djupare kontraktion i biceps än om man har ett mer neutralt grepp. Så rakt handtag. Kabeln drar lite snett framifrån. Så att den drar inte rakt underifrån så här. Utan lite snett framifrån. Det gör så att vi får mindre stretch i bicepsen i bottenläget. Så vi kommer inte få samma stretch. Men vi kan samtidigt få en lite djupare kontraktion uppe i toppläget. Så att det är liksom vart kabeln drar ifrån. Påverkar motståndsprofilen som det kallas. Och just nu väljer vi att den ska dra lite snett framifrån. Så vi kommer få en djupare kontraktion. Men inte lika mycket stretch. Vilket är precis det vi vill ha om vi fokuserar på att pumpa. Vilket vi gör nu den här delen av passet. Sen så har vi power och stretch, men det kommer senare. Okej. Samma här, 20 reps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 till. 1, 2, 3, 4. Nice. Ett set till likadant, det filmar jag inte. Nej, men du ser hur det ser ut och sen så får du rosta formen efterhand. Fokus på mer fart. Driv. Hög fart. Det är stopp där. Fokus, fart. Hastighet. Förtjänar musik, kom igen. Gör ingenting kvar. Du kan göra många grinders. Ja. Men jag tricepsen tar slut. Alltså. Men då det är rimligt. Ja. Vad jag vill se alltid är att liksom komma ner och bara pam. Du lade den här pam. Ju mer hastighet du har, ju mer muskeldirektion har du. Ja. Med kraft på det. Då kommer du dö ännu fortare. Men du får mycket mer ut av varje. Vi testar på denna levikten. Ser du detta rör sig? 21. Okej. Så. Excentriskt kan ha gott om tid. Pam. Fart. Försäljning. Det är ont att bli väst. Kom igen, gör inte. Jag med. Fart. Bam! En sista nu, jag med. Fart. Bam! Triceps är slut. Tack så mycket.
Känns som att jag fick lite pupp där faktiskt. Grym coaching också. Han sa till mig under sättet att pressa vikten för fan. Och det är så bra för ibland när jag kör form som kan vara lite mer extrem. Alltså jag sänker hanten väldigt, eller stången väldigt högt upp när jag kör. Alltså väldigt mycket mot axeln och inte så långt ner här utan väldigt här. Det kan vara en lite mer utsatt position. Och ibland så blir jag lite överdrivet feg när det kommer till den. Och jag pressar inte så hårt som jag hade kunnat. Och då kom Abbe och sa till mig, men pressa snabbare. Vilket var skitbra. Sen att när muskeln tar slut, då är muskeln slut liksom. Jag menar, vad ska man göra? Och han kan inte känna hur min triceps känns. Han kan bara se hur vikten rör sig. Men jag visste att min triceps var slut. Så en slut är en slut. I alla fall, power för biceps. Hantel curls idag. Jag väljer en hyfsat tung vikt för mig. För mig är 17,5 hyfsat tung. Kanske inte så tung för andra, jag vet inte. För mig så kommer denna vikten göra susen. Och som jag alltid säger, aldrig på bekostnad av formen. Jag kör ett set till på denna. Så på tricepsen som jag körde innan körde jag bara ett set. Så det var bara ett set på i den smala bänken. Det var ju för sig ett droppset. Men på bicepsen nu kör jag två set. Ni får komma ihåg att jag har deload nu egentligen. Eller egentligen det är deload. Så jag hade kört i vanliga fall hade jag kört samma upplägg fast med fler set på varje övning. Och hur många set på varje övning hade berott helt på vilken träningsfas jag var i. Eller är i. Och just nu så är jag verkligen nere på botten. Noll, börjar bygga upp igen. Så nu är det väldigt lite volym. Annars kan det vara allt mellan 2 och 5 set på varje övning. Okej, så det är dags för den delen av passet som förmodligen kommer göra som mest ont. Jag fruktar. Så jag kommer bara köra ett set. Och bara se till så att det drar som fan i triceps. Alltså det ska vara en galen jävla stretch. Självklart så kommer jag göra hela repetitioner. Men jag kommer spendera mest tid i det utsträckta läget. Och se till så att vikten verkligen drar i muskeln. Mot 20. Åh, en till. Nej, där vill den inte mer. Ibland så är det så att jag tappar stabiliteten vid höger axel. Jag har den delen av rotatorkuffen som gör detta. Alltså det finns olika delar. Den är lite svag. Och ibland så blir jag lite begränsad. Ofta bara på sista repen så det är ingen big deal. I alla fall. Ja, här var det fan pissljus, man ser ingenting. Klar med triceps, strax så stretchar ut biceps. Okej. Sista för dagen. Lite
stretch för biceps. Ryggstödet lite tillbakalutat. Armen ska hänga lite grann framåt. Inte mycket, men lite grann. Om man inte är som mig, om man har tajta biceps, så kan den hänga rakt ner. Du kommer ändå få stretch. Men generellt sett, jag kommer även ha den lite framåt faktiskt. Man behöver inte tunga vikter för denna. Åh, satan och perkele! En till. Åh, satan, vilken stretch. Åh, jag håller den stretchen istället. Åh, fuck. Åh. Okej, vi checkar ifall jag har fått lite pump. Ser ändå ut så, skulle jag säga. Ser ändå pretty decent ut. Pretty decent. Yeah. Boom. Ändå. Skulle säga att det är en proper pump. Med relativt låg volym. Nice. Kolla ifall läbsen är på plats. Lite snabbt. Snabbcheck. Yeah. All right. Då ska Abbe kolla lite grann på min fysik. Men jag tackar för att du har tittat. Och så hoppas jag att vi syns imorgon i nästa avsnitt av Det dagliga stålet. Ha det fint.